Äntligen, Malmö FF har börjat årets träning. En av de fördelarna att fortsätta med samma tränarstab är ju att man kan hålla kontinuitet i träning. Vi går ut lite tidigare än vad vi har gjort förut för att spela in många unga spelare i vårt spelsätt. Några nya också naturligtvis. Så det är det. Nya spelare, så vi har utökat truppen. Inte så att det har varit en fullständig rotation ändå. Men det är Sixten som målvakt. Vi har Pa, vi har Alex, Pa Konate och Alex i försvarslinjen. Vi har Petar Petrovic och Pavel Cevicki. Vi har Petter Thelin som forward. Vi har Benjamin Fadi, Emil Forsberg och Erik Johansson. Jag tror att vi var duktiga och fick med allihopa. I Malmö FF så är det att göra resultat nu på direkten, och sen också är det ju viktigt att vi bygger någonting som står sig starkt i allt ifrån 2, 3, 4, 5, 10 års sikt.